Hej, jag heter Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte att vi skulle kolla på rörelsemängd och impuls. Två ganska bra saker att ha när man ska jobba med fysik. Och jag ska förklara varför strax. Men först så är man ju lite nyfiken på vad det här med rörelsemängd är. Och på sätt och vis kan man säga att det bara är ett fint ord på det man får när man tar massa gånger hastighet för ett föremål. Då kallar man det för rörelsemängd. Och det som gör att rörelsemängd är en bra grej att ha är det här. Det är en av de sakerna som bevaras i universum, som är bevarade. Precis som energi. Energi kan varken skapas eller förstöras, bara omvandlas. Rörelsemängd, samma sak. Rörelsemängd kan du flytta mellan olika objekt, men det kan inte tillkomma eller försvinna rörelsemängd. Om man tittar på universum som helhet. Och det är ganska coolt. Och det här gör också att man kan använda rörelsemängd för att räkna på massa grejer och förutsäga hur universum beter sig. Och det är sånt som vi fysiker tycker är trevligt. Om man vill förstå lite djupare eller lite mer intuitivt kanske vad rörelsemängd är för någonting, kan man tänka så här. Att det är ett mått på hur obehagligt det är att vara i vägen för någonting som kommer farande. Antingen är det någonting tungt som har låg hastighet eller någonting lätt som har hög hastighet. Båda de sakerna kommer vara ganska obekväma. En lätt sak som har låg hastighet spelar inte så stor roll. En tung sak som har hög hastighet kommer vara jättejobbigt att vara i vägen för. Så kan man lite grann tänka på rörelsemängd om man vill. Lite mer strikt sådär. Rörelsemängd betecknas med P inom fysik. Och vi kan markera att det är litet p. Stort p, då får det effekt istället. Litet p, då har vi rörelsemängd. Rörelsemängd har storlek och riktning. Precis som hastigheter har. Så det här är en vektor. Vi kan liksom, eller vi bör markera åt vilket håll rörelsemängd är riktad. S-enheten, den har inget eget namn på S-enhet, utan vi använder kilogram meter per sekund, alltså massa gånger hastighet helt enkelt för S-enhet. Och definitionen, så här, det som rörelsemängd betyder, alltså P är lika med M gånger V, massa gånger hastighet. Det är det som vi använder för att säga vad rörelsemängd är för någonting. Om man behöver gå tillbaka till grunden så är det definitionen man vill använda, och definitionen ser alltså ut så här. Sen finns det en sak till som är ganska intressant med rörelsemängd, och det är att den används för att göra den riktiga definitionen av kraft. Jag säger riktiga, eller det är så man definierar kraft som inom fysiken egentligen. Vi har kollat på mer m gånger a och sånt där, men här ska vi se. Kraft är ändring av rörelsemängd delat med ändring i tid. Använder man derivata och sånt så har vi alltså dp dt. Det är kraft. Och det är liksom inom fysiken vad kraft egentligen betyder. Och det är ganska häftigt. Bara för att titta lite närmare på det här. Så ska vi jämföra det med Newtons andra lag. F lika med m gånger a. Det är så vi har definierat kraft hittills kanske. Då kan vi jämföra här. Titta på accelerationen. Det är samma sak som ändring i hastighet. Delat med ändring i tid. Och sätter vi in en sån acceleration här. Så är det alltså m gånger delta v delat med delta t. Kolla in den här grejen. M gånger delta V. Om vi förutsätter att massan är konstant. Så är det här egentligen ändring av rörelsemängd. Sen kan det finnas tillfällen eller lägen då massan faktiskt ändras. Speciellt om man håller på med relativitetsteori och sånt. Och det gör att vi har egentligen en bättre definition av kraft på det här viset. Delta P genom delta T. Då tar vi hänsyn till att även massan kan ändras. Och det är inte så dumt det. Det är lite mer så här strikta grejer kring rörelsemängd. Sen tar vi ett par exempel för att bli lite varmare i kläderna med det här. Håll i dig. Vi har Magister Falk, det är jag. Och hans cykel har tillsammans en massa på 85 kilo. Och så cyklar jag med 7,5 meter per sekund. Vad är rörelsemängden? Och då kan vi försöka komma ihåg att rörelsemängd är massa gånger hastighet. Massan har vi, hastigheten har vi, så här blir väldigt snällt. Rörelsemängden 637,5 kilogram meter per sekund. Och vi kollar hur många gällande siffror har vi här. Två stycken, så då avrundar vi och säger att rörelsemängden är 640 kilogram meter per sekund. Rätt så rakt fram. Här har vi en annan grej. Vi har Bill och Bull, de är katter och springer rakt mot varandra.
Bill har en viss vikt, 4,2 kilo, springer med 3,0 meter per sekund. Bull är tyngre, han väger 5 kilo, springer med 1,2 meter per sekund. Vad har de för rörelsemängd? Igen, P är lika med M gånger V. Rörelsemängden får vi genom att ta massa gånger hastighet. Bill har massan 4,2 och hastigheten 3,0. Bull har massan 5,0 och hastigheten minus 1,2. Och det här minus är ganska viktigt. De har olika hastigheter riktade åt olika håll. Och det här kommer bli jätteviktigt när vi går lite djupare på rörelsemängder. Vi försöker lägga ihop rörelsemängder och så. Och här kan vi då markera om vi vill, om vi skulle lösa den här uppgiften lite mer snyggt, att vi väljer Bills riktning som positiv. Och då blir Bulls hastighet negativ då. Och vi kan räkna ut rörelsemängderna här. Det blir 12,6 för Bill och minus 6 för Bull. Kan vi svara det? Avrunda två gällande siffror här igen. Så 13 kilogram meter per sekund för Bill och minus 6,0 kilogram meter per sekund för Bull. Hade vi vänt riktningen åt andra hållet så hade vi fått minustecknen omvända här. Och det kan vi välja själva som vi vill. Så, det är det. Rörelsemängd. Oh, oh, oh. Då kommer vi till impuls. Det är inte så dumt. Och vi kör vidare. Du klarar att köra lite till. Tycker att det här är jobbigt, ta en paus, drick en kopp te och sen kom tillbaka för att kolla på impuls. Jag brukar tänka att impuls är liksom ihopsamlad kraft. Om man har kraft över en viss tid så kommer du få en impuls. Det är ett nytt sånt här fint ord som vi får lära oss. Nästa punkt här kommer göra det lite tydligare, hoppas jag. Impuls betecknas med ett stort i. Och man räknar ut och definierar på det här viset. Impulsen är lika med kraft gånger tid. Kraft gånger delta t. Så man kan till exempel säga då 3 newton i 15 sekunder. Då kommer du få en impuls som är 45. 45 vad då? Vad för enhet? Jo, newton sekund. Som med rörelsemängd så slår vi bara ihop de här enheterna. Vi har newton för kraft, sekund för tid. Så då får vi newton sekund om vi multiplicerar dem. Så 3 newton i 15 sekunder skulle ge impulsen 45 newtonsekunder. Vad är grejen med det här då? Varför är impulsen bra grej? Det här rörelsemängd och impuls känns ganska vardagsfrämmande. Vi använder inte de sakerna. Men i fysiken så är de användbara för att lösa en hel del problem. Och vi ska kolla på varför. En av grejerna har att göra med det som kallas för impulslagen. Det är ett samband som är väldigt användbart. Och egentligen bara sammanfattar de sakerna jag har sagt hittills. Vi vet att impulslagen är detta. Att impuls är lika med ändring i rörelsemängd. Hur vet vi det? Jo, kraft det är delta P genom delta T. Det vill säga hur snabbt rörelsemängden ändras. Impuls är kraft gånger delta T. Och sätter vi ihop de här sakerna så kommer vi få att impulsen är ändring av rörelsemängd. Och vi skickar in F. Vad har vi här nu då? Jag tappat bort. Okej. Vi sätter det här F:et där. Då kommer de här delta T ta ut varandra och vips har vi impuls är lika med ändring av rörelsemängd. Så impuls är ett mått på hur mycket rörelsemängden ändras. Om vi kan räkna ut en impuls, kraft gånger tid, då kan vi räkna ut hur mycket rörelsemängden har ändrats. Och det är ganska nice. Och vi ska ta ett par exempel på det innan vi är klara. Håll i dig. Vi börjar med ett par tungviktare. Det är Cassius Clay och Joe Frazier. De slåss. Vi har en A och B-fråga här nere. Kan vi se att det kommer en C-fråga också. Mycket spännande. Cassius slår Joe med en kraft på 840 newton. Det här är en ordentlig smocka. Och slaget varar i 0,40 sekunder. Ett hårt och snabbt slag. Hur stor impuls ger det här slaget? Och hur mycket ändras Joes rörelsemängd av det slaget? Då vet vi att impulsen det är kraft gånger deltatid. Alltså skillnad i tid eller hur lång tid det tog. Kraften var 840 newton, tiden 0,40 sekunder. Så på den här tiden, om man håller den kraften i 0,40 sekunder så kommer vi få en impuls som är 336 newton sekunder. Så mycket impuls överförs från Cassius Clay till Joe Frazier. Så slaget ger impulsen 340 newton sekunder. Vi avrundar till gällande siffror som vanligt. Och sen vet vi också att impulsen är ändring av rörelsemängd. Det är samma sak. Så det betyder att Joes rörelsemängd ändras med 340 newton sekunder. Och det visar sig vara samma sak som 340 kilogram meter per sekund.
om vi gör någon form av enhetsanalys på newtonsekunder och kilogrammeter per sekund, så upptäcker vi att det är samma sak. Och det lämnas som övning åt den intresserade eleven att ta reda på varför det är så. Ha! All right, så vi har en kraft i en viss tid, då överförs en viss mängd, en viss rörelsemängd. Tänk det här då. Om Joe skulle väga 112 kilo och stå stilla och inte ha någonting som bromsar honom, ingen friktion mot marken, ingen luftmotstånd och sånt där, då skulle han flyga iväg. Hur fort skulle han åka? Ja, vi vet att den överförda rörelsemängden var, 336 kilogrammeter per sekund. Från början står den stilla, så rörelsemängden är noll. Efteråt så har den ökat med 336 kilogrammeter per sekund. Så i slutet är den då 336 kilogrammeter per sekund. Det är hans rörelsemängd, Joes rörelsemängd, när han har fått den här smockan. Och han har ingenting som bromsar honom, låtsas vi. Så vi ska ta reda på hur fort han åker då. Rörelsemängd är massa gånger hastighet. Vi vet vad massan är. Då kan vi räkna ut hastigheten som till slut blir 3 meter per sekund. Vi kollar gällande siffror och sånt. Och sen så säger vi att Joe far iväg med 3,0 meter per sekund i slagets riktning. Rörelsemängd har riktning, impuls har riktning och sånt där. Så att du måste visa åt vilket håll någonting går. Om det inte bara är storleken som man frågar efter. Här frågar vi faktiskt efter hastighet och inte bara fart. Så att riktningen är viktig här också. Det är en ordentlig smäll. Så här, en kille på 112 kilo skulle fara iväg med 3 meter per sekund av en sån smockare. Det är lite grann sånt man kan se på film. Vi tar ett exempel till. Vi har Björn, han spelar tennis. Han slår en boll så att hastigheten ändras ganska ordentligt. Den är på väg 51 meter per sekund mot honom och sen 42 meter per sekund från honom. Bollen väger 59 gram och slaget tog 0,12 sekunder. Jag kan för övrigt tillägga att det här är ganska realistiska siffror eller värden. Kanske inte den 0,12, det vet jag inte. Men så mycket väger en boll och så fort kan tennisbollar gå för folk som kan slå dem ordentligt. Och Björn kan spela tennis. Hur stor impuls överfördes i slaget och vad är kraften i slaget i genomsnitt? Ska vi kolla på. Impuls är samma sak som ändring av rörelsemängd. Det är ett sätt att beskriva impuls. Man kan också se det som upplagrad kraft eller ackumulerad kraft. Men just nu kollar vi på ändring i rörelsemängd. Rörelsemängd är samma sak som massa gånger hastighet. Och vi vet massa och vi vet hastigheter. Hastigheten började med minus 51 meter per sekund. När den går mot honom kan vi sätta positiv riktning som vi vill. Och sen 42 meter per sekund från honom. Skillnaden i rörelsemängd, då kan vi kolla rörelsemängd innan och rörelsemängd efter. Och kolla skillnaden mellan de två. Nu tar jag efter minus innan för att se hur mycket det har ökat eller minskat. Och det får vi till ganska mycket, eller ganska lite är det faktiskt. 5,487 kilogrammeter per sekund. Det är för att bollen väger så lite. Då blir det väldigt, eller förvånansvärt lite rörelsemängd. Det här är alltså en liten grej som går fort. Det är någorlunda okej att få på sig en sån. Hade bollen vägt, säg, ett halv kilo istället, så hade det varit ganska jobbigt att få den här på sig. Nu gör det ont ändå, men vi dör inte av det. Här då, den överförda impulsen är 5,5 newtonsekunder. Här har vi räknat ut ändringen i rörelsemängd. Det står kilogrammeter per sekund här. Men vi vet att kilogrammeter per sekund är samma sak som newtonsekunder. Och ändring av rörelsemängd är samma sak som impuls. Så 5,5 newtonsekunder. Då ska vi kolla, vad är kraften i slaget i genomsnitt? Och här blir det lite lurigt. Vad menar vi med i genomsnitt? Och hur ska vi kunna räkna ut det? Ja, ett fiffigt knep när man ska hitta genomsnittsgrejer är att tänka sig att det är samma kraft hela tiden, samma storlek hela tiden på det man kollar på. Om vi lyckas hitta det, då har vi hittat genomsnittskraften eller genomsnittsnånting, vad det nu var. Om kraften vore samma hela tiden så skulle impulsen vara lika med kraft gånger delta t och den här konstanta kraften då, vad nu det kan vara. Nu råkar vi veta vad impulsen är och vi vet vad delta t är. Så då kan vi räkna ut f. Och gör vi det så får vi att det blir typ 45,725 newton. Avrunda det till gällande siffror, två stycken skulle jag gissa, så får vi typ 46 newton. Det är inte jättemycket ändå. Men det duger. 46 newton smäller han till den här bollen med under 0,12 sekunder. Eller genomsnitt 46 newton under 0,12 sekunder. Och det får bollen att ändra hastighet så här drastiskt. Och det är det.
rörelsemängd och impuls. Jag hoppas att det dyker upp ett par frågor efter det här som du kan kolla på och försöka besvara för att fundera över det här själv. Vi ses i en annan video. Hej då!